Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Rollercoaster. Del inte vet jag, men i alla fall. Välkommen till min park igen. Och det går inte så bra för parken. Oj, inte igen. Grejer går sönder hela tiden. Det är jättestörande. Oj, i alla fall. Ja, som ni kan se. Gillningsmätaren är inte så där jättehög. Så, ja. Oj, shit, nu är det molnigt. Oj, i alla fall. Okej, vad kan vi göra nu då för att få det bättre här? Det finns lite fler sådana här grejer man kan sätta ut. Sådana här. Bankomat till exempel. Det har vi ingen. Sätter en sån här så. Nu kan folk hämta pengar som de vill. Kan jag bolla någon gång här med? Nej, det gick inte. Så. Nu gick det. Vackrast. Hur kan det här vara vackrast? Ah, ja. Kanske var lite snyggt med den här då, men... Bromsarna på spiral har gått sönder. Nej. Vilken är det då? Ja, det är den där. Ja. Ja, men det blir bra. Vi fixar det. Vi skickar en vaktmästare på jobbet. Det var någon som skrev i kommentaren att de ville se mer åkning av spiralbanor. Så visst, jag får väl åka då. Oj, shit, nu sätter jag igång lite överallt. Aj, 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 aj. Bort. Så. Var det detta du ville? Det är kul ju. Oh shit, jag kan snurra så med. Oh. Men gud, vad kul. Nej, men det var väl kul. Okej. Jag såg att... Oj, shit, här var det inte många som åkte. Det var... det var ju dumt. Sen vi kan kanske sänka priset eller någonting. Shit. Så, nu är det fler som vill åka, tror jag. Borde det vara i alla fall. Okej, flera typ... butiker och grejer hade varit gött att ha, kanske. Ni har märkt att jag gillar typ butiker, men så är det. Okej, vi sätter en skräckmoj här. Sätter den här. Där. Jättebra blev det. Pruttkudde. Är det allt som finns i den här butiken? Pruttkudde. Gud, vilken tråkig butik. Just det, jag sänkte all pris på pumpapajen till typ jättelite för att jag skulle göra en utmaning förut. Så ni inte var med och så. Men jag fick massa pengar från det i alla fall. Så ni kan se så har jag ganska många tusen där. Och det är därför. Så ja. Okej, vad kan vi göra mer då? Vad kan vi göra mer? Vi kan ju bygga en... jag vet inte. Skysmällan. Total månatlig attraktionskonst 800. Ajajaj. Ja, vi får fler attraktioner då. Den saken är säker i alla fall. Aidrion. Jag undrar om det finns en lista där man kan se det. Hur mycket man... Okej, hur mycket man... Om man kan se det någonstans, hur mycket man får... Jaha, det måste vara den då. Ja, det borde vara den där. Att jag får 200. Varje månad. Okej, och jag ska ha 800. Okej, jag får tänka om. Nu slutar det regna. Det var ju skönt. Lite mer barnkaruseller hade varit kul för barnen. Kan sätta... Oj, shit. Barry. Okej, vi kan sätta den här kanske. Kan lite barn åka med. Tror jag. Där eller? Ja, det var väldigt dålig plats att ha den på. Förlåt. Ta bort. Bort. Testa då och sätta den på bättre plats, kanske. Jag är fortfarande snuvig, alltså. Jag fattar inte. Den här förkylningen går aldrig över. Här kan vi sätta den. Här. Det blir jättebra. Se så att det blir rätt höjd med. Det går nog inte att få det rätt höjd, men... Ja, vad dumt. Ja, men... Det blir lite en sån här kulle-attraktion, blir det. Det är väl kul. Det är alltid kul med attraktioner på kullar och... Ja. Okej. Okay. Vi börjar med den här gången för den är billigast. Nej! Så perfekt jag blev med den där! Oj, oj, oj! Ja, det blev ju helt perfekt. Om det ens går att sätta den där. Jag får nog ta och bygga om här lite, tror jag. Om vi kan utrymma plattformen först. Ingen mekaniker kan ha sjöångskytten 2. Ska jag flytta på min mekaniker då? Se så vi kan hitta den först. Var är alla? Var är ni mekaniker? Mekaniker där!
Var är de? De borde ju vara här någonstans. Men kom igen. Var är han? Det ska finnas två mekaniker här ju. Jag fattar inte vad de tog i vägen. Hallå? Mekaniko. Men var är han någonstans? Får vi använda den här listan då? Där! Men, kunde jag inte säga honom? Jag är så less på det här. Du ska göra dig glad, vi ska promota dig. Oj, det där var dyrt. Okej, vi flyttar han hit bort. Jag höjde faktiskt deras löner förut bara för att de ska bli glada, men... Har de blivit glada? Nej. Precis. Så, nu kan han nå där. Vad kan jag göra för att göra dig glad igen? Åh, han var visst glad. Okej. Ja. Okej, gången här måste jag göra klart. Så att folk kan börja åka här lite. Just det, jag får bygga om den här då. Och ni bara kan gå därifrån. Så, lite fint. Så lämnar ni där. Så där. Oj, förlåt. Förlåt. Det var inte meningen. Så där. Så. Så, titta. Perfekt. Jag löser allting på så smidiga sätt. Han bara står där. Japp. Va? Är den trasig? Nej. Den bara dyker. Det är vulkanen. Tänkte väl det. Oh, har den gått sönder innan jag öppnat den? Det hade varit lite konstigt. Okej, vi sätter gångar här antar jag. Det blir en sån här sky-gång igen. Eller nej, det blir bara konstigt om vi ska... Eller ja, skitsamma. Det blir jättebra det här. Det blir jättebra. Kan det vara så perfekt att det här går? Ja, det hade ju varit helt perfekt. Åh, oh, men titta! Titta! Du är helt perfekt. Ah, ja, då öppnar vi den här. Så. Ja. Häftiga banan. Det lät ju kul. Vad är den? Här. Häftiga banan. Ser mycket. Oj, de var lite dyra. Nej, de var inte så dyra var de inte. Det var inte alls dyr. Shit. Det är ju nästan värt att köpa den där alltså. Jag gör det alltså. Jag gör det alltså. Och så bara ett ställe att sätta den på mig. Här kanske. Det här blir en riktig succé hörni. Det här kommer bli en riktig succé. Vi sätter den här. Nej just det är inte min. Det är utanför parkområdet här ju. Här går gränsen. Ja, då får vi sätta den annanstans. Vi kan sätta den över sjön här. Åh gud vad snyggt det blir. Åh gud vad snyggt det blir. Det här blir helt perfekt. Vi sätter den så här då. Det kan bli lite dyrt att fixa igång. Oj nej. Jag har inte råd. 2,8 kostar det att ha den där. Shit, vad mycket pengar. Det var mycket pengar. Här var det inte lika dyrt. Sätter den här kanske. Just det, det gick inte. Här då. Här kan man nog göra någon liten anordning så att den kan gå dit kanske. Burgare 1 har gått sönder. Hur kan ett hamburgarestånd gått sönder? Det skulle jag vilja svara på. Ja. Kan ingen nå dit eller? Åh nej. Finns det ingen mekaniker så kan du gå dit? Ja men det är ju en mekaniker där ju. Vad ljuger han för? Han säger att det inte finns någon mekaniker som kan nå dit men ändå så finns det det. Det förstår inte jag. Här kan vi sätta. Här. Kan dock bli lite dyrt men. Här kanske. Jag har ju inte råd. Jag har ju inte råd. Nu fick jag råd helt plötsligt. Nu är frågan om... Nej. Amen, nej, skämtar du. Oj. Ja, men det är väl bara att flytta om va? Där kan man ju flytta... Oj, shit. Hjälp. Oj. Aj. Här var det skräpigt. jag får nog anställa en till här tror jag. Sätta den här. Så. Sopa. Oj då. Det har varit lite skräpigt där. Vi måste flytta om de här med. Ingången ska vara här, tror jag. Eller där. Där blir det bra. Okej. Åh, nu blir det här krångligt med gångar igen. Det är så himla dyrt. Burgare 1 har fått... Oj. Högst pålitlighet. Tack så mycket. Burgare 1 är fortfarande i funktion. Ja, men... Det är ju ingen mekaniker som kan nå det burgare i ståndet. Åh, vad jobbigt.
Jag får anställa en till mekaniker då. Det blir så himla dyrt med så många mekaniker och så himla många arbetare och allt. Åh! Död! Börja äta laget. Det är bra. Nu har den fastnat. Ja, nu lagar jag sen. Det är så himla mycket som går sönder hela tiden. Jag stör mig lite på det faktiskt. Okej, gånga nu då. Har jag råd med det? Nej, det har jag inte. Snart har jag råd. Jag får vänta. Nu då, en gång här. Oj, shit! 117 spänn för en gång! Skämtar du? Hjälp! Oj. Åh, gud vad dyrt. Och nu har den gått sönder. Spökshake och varm choklad går sönder på samma gång. Oj, oj, oj. Det är svårt att hålla i en park alltså. Och här var det inte alls så många som gick. Åkte. Varför det? Det är jättekul. Åk. Åk mer. Åk. Åk! Jag ska se om den här mätaren här har förbättrats någonting. Jag hade ju det här. Jaha, nej. Det var man kunde öka här. Åh, nej. Det var inte det alls samma sak. Och nu har den gått sönder. Allting bara gått sönder. Här tror jag. Jo, här. Attraktionsdrift. Kostar. Ja, men snälla. Alltså. Jag har inte ens satt något inträde till parken en gång. Ska jag ha det eller? Jag kan ha $1 som inträde. Det är väl ändå rätt billigt att ha $1 som inträde. Finns det ingen attraktionsinkomst? Jag fattar inte alltså. Var ser man det någonstans? Attraktionsinkomst. Det borde finnas. Nej, jag vet inte. Jag vet inte riktigt hur vi ska lösa detta. Jag får nog vänta helt med den här gången tills vidare. Tills vidare. Jag ska ta och bygga lite... Vad är det? Papperskorgar var bra. Det har jag inte ens tänkt på. Varför har jag gjort det för? Papperskorgar. Där. Soptunna. Ett enkelt val för en parkdriftsägare som mig. Soptunna. Och soptunna. Soptunna. Bort. Soptunna. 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 Nej. Här borta måste vi ha soptunna med. Glömde det. Här. Soptunna. Soptunna. Åh. Och en soptunna. Soptunna. Ja. Där har ni det. Soptunna. Det är nog Saudi ESL. Han har ett högt nödstopp. Pumpapaj har gått sönder. Oj, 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 oj. Jag måste nog inte trycka på den här varje gång, men... Ja, det känns bra. Det känns bra. Parkbänkar skulle nog folk uppskatta. Det har jag inte ens tänkt på. Här är en som kostar 1 krona. Den testar vi. Vi sätter här. Parkbänk. Nähe. Jag har inte råd med en parkbänk. Oj då. Tänk om en parkbänk i verkliga livet hade kostat $1. Det är typ 8 spänn. Pumpappa är fortfarande i funktion. Men laga den då. Det blir inte så svårt. Så, laga. Där har vi en till parkbänk. En till parkbänk här kanske, eller? Åh, kolla! Mätarna har ökat jättemycket ju. Så himla bra. Så där börjar... Det börjar bli bra det här, tror jag. Sätter den här kanske. Där. Nej, där. Så. Nu är det en liten halv till luften här, men det är inget. Här kan vi ha en parkbänk med. Så. Nu har den gått sönder. Oj, oj, oj. Sådär. Och nu har den gått sönder. Oj, oj, oj. Och så har den lagats. Så den finns nu. Den vill jag inte ens använda. Men jag har fått den här i alla fall. Attraktion med anpassat stånd med tavlor. Det låter kul. Okej. Vad kan jag göra med nu då? Det är så himla jobbigt att sköta en park. Total månatlig attraktion sen kommer så 800 kronor. Att man inte kan se vad jag har nu, för då vet jag inte riktigt. Alltså, det är ju skitjobbigt. Vackrast, tack ska du ha. Ja, jag har sopat en del här som ni kan se. Det är mycket mindre skräp nu i alla fall. Fanns det något mer här eller? Lampor? Nej, det behöver vi inte. Det blir ju aldrig natt här i alla fall. Fotoplats.
Vattenkanon. Ja, det ska man nog ha med ett badland, tror jag. Laga. Ja. De får fixa det där själv för honom, men jag kommer inte göra det med. De lagas nog i senare tid, tror jag. Okej. Vad kan vi göra mer då? Jag vill ju ha mer attraktioner, men jag har inte råd. Det är så himla dyrt. Ja, nej. Nej, jag kan sätta en elefant här, kanske. En elefanthane. Jag sätter en elefanthane här, tror jag. Jag lägger en elefanthane här på. Här i vattnet, kanske. Nej, här kanske. Ja. Nej. Ett zoo hade varit ganska kul att göra. Det kanske jag ska göra i nästa värld, i nästa park. Jag tror nu jag gör så här att jag typ lämnar den här parken, för jag har ändå liksom inget mer och liksom nytt att göra här. Nu ringer det. Nu ringer det. Det ringer. Oh shit. Okej, det är lugnt. Ja. I alla fall. Tyvärr måste jag avsluta delen här, för jag måste dra. Men tack för att ni har tittat. I nästa del så ska jag börja på nästa park, tror jag. För jag känner att jag... Oj, Revolution. Vilken är det? Den här. Den är jag inte så råd med, men... Eller? Den var ganska billig ändå. Stäng! Jag får avsluta delen här. Men tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Så syns vi i nästa del. Så säger vi hej då till den här parken. Så, ja. Hej då! Och så slutar Oskar med det helt perfekt. Hej då!